Morsning korsning och välkommen tillbaka till en ny GeoGuessr-video här på min kanal där vi fortsätter vår resa ut i världen. Denna gången reser vi till Afrika. Och då är vi igång. Vi är i Afrika. Allting är i Afrika och vi börjar på ett fantastiskt bra ställe. Solen, jag tror den är i nordväst. Då är det inte säker för det här var ingen bra lokal. Eller lokal är det inte, vi är ju mitt i öknen här vi. Där kan vi inte gå. Vi kan gå in här. I den här staden, eller vad det är, en by. Här är någon som håller på och säljer krukor. Nej, de säljer frukt. Här har vi stor väg, det är jättebra det. Kan vi vara i Senegal? Är det Senegal? Libre. Om inte sabbotten för la fan dinosaur. Libre. Det kan vara så att vi är där vi är, när vi inte var där vi var någonstans. Senegal. Perfekt, sen här skyltar älskar vi. En arbetsparadis eller fan de Belgique. Konstitution 223. Jag kan inte franska, men de håller på att bygga latriner, toaletter alltså. Bajamajor, helt enkelt. Så någonstans, då är vi inte i huvudstaden Dakar alltså. Det kan vi konstatera. Lite kul att de använder solceller till gatlamporna. Det är ju faktiskt fantastiskt. De är bättre i Afrika på teknisk utveckling än vad vi i Sverige är. Jag tycker det vore en perfekt idé att ha. Varför inte? Solceller och grejer. Här kanske vi har en liten stad. Det har vi. Teni. Var kan Teni ligga någonstans då? Det säger vi inte mycket. Men det verkar vara ett trevligt ställe. Där de har solceller. Verkar vara i framkant tekniskt i alla fall. Verkar det vara. Vilken sida? Nu vet du ju att det är i Senegal. Men vad kan det vara? Finns det inga vägnummer i Ghana? Det hade ju varit någonting som hade varit väldigt perfekt om vi hade haft vägnummer. Varför? Vad är det där? Är det en karta eller vad? Det var en skylt här. Det var 50. Ja, det är klart. Vi kommer in i ett tätbebyggt område. Då kör man bara 50. Men det verkar inte vara någon jättetrafik här. För det är ju inte något stort ställe. Complement defendo de Chesleo. Campement defende. Är det en campingplats eller vad? Jag vet inte. Vad betyder det? Är det någon som kan franska? Skriv i kommentarerna vad det betyder. Jag har ingen aning. Lite spanska kan jag, men franska är jag helt loss på. Det här var ett fint hus. Med bildäck. Det där var ju ganska snyggt faktiskt. Att sätta bildäck som staket faktiskt. Det var ju ganska smart faktiskt. Det var lite snyggt. Och då kan man ju måla dem i olika färger också. Ja, kanske någonting man borde göra hemma faktiskt. Byta ut sitt trästaket mot bildäck. Eller jag är nog ganska nöjd med trästaket faktiskt. Bildäck. Fast de håller ju ganska bra förstås. Det gör de. Alltså om man målar bildäck så håller färgen inte så himla bra faktiskt. Det måste jag säga. Jag hade traktordäck som sandlåda när jag var liten. Och den färgen har försvunnit många gånger så vi har målat om den jättemånga gånger. Och nu skulle den behöva målas om igen. Men det har ingen som har orkat med att göra. Men vad gör vi? Vi är i Senegal. Kan vi försöka hitta Teni? Här har vi Tis. Kan Teni ligga i närheten av det? Kan det ligga här? Vänta, Fandene. Var det inte någonting med Fandene som vi såg? Eller var det att vi är helt ute och cyklar? Är det helt ute och cyklar? Vad heter det här stället? Vi ställer den där så får vi se. Där. Det säger mig Fandini. Det där var en annan sorts skylt. Det var Raider. Okej, här kommer det pillagers. De har raids här. Det står Raider på den. Det var ju väldigt speciellt. Här har vi en fågel som har fastnat i skyn. Han försvann lika fort som en avlöning på en fredag. Har vi något mer samhälle eller någon större stad, då hade vi ju varit, eller vägnummer eller någonting. Här har vi en byggnad som inte har något hus. Det är bara en källare och staket, och där har vi sladdar. Här har de inga solceller. Ska vi se, vad kan vi vara? Här har vi en skylt, här har vi en skylt va? Nej,
Vi har några som står och lyftar tror jag. Nej, de har en liten moped här. Här är du ute och går med en machete. Det ser ju väldigt... Ja, det ser... Och du har 3 ben. Och det kan man ju ha. Det är inget fel av det. Jag har inga fördomar om människor som har 3 ben. Det kan ju vara praktiskt att ha. 4 ben däremot, det tror jag inte. Nej, det tror jag inte är så praktiskt att ha. Men 3 ben, det kan vara bra att ha. Här bygger de fina hus. Gör de. Vad kan vi vara? Vi är ju Senegal och Fandene. Här har en kossa. En vit kossamo. Flera kossamurer. Men Fandene, det låter. Vi var ju inte det, var i Tene. Kan vi hitta Tene. Har vi solen då? Har vi solen, kan den hjälpa oss? Den är i öst, den hjälper oss inte ett smack. Men vi tar Fandene. Det var där. Va? Vad hände där? Jag kommer ihåg rätt. Men vad var Tene för då? Va? Vad var det? Perfekt, 4999, nästan en 5000 i Senegal. Helt fantastiskt, det var helt fantastiskt. Ge en tumme upp om ni tyckte att det var fantastiskt. Och skriv en liten kommentar. Bra jobbat, gubbskrälle. Eller behöver inte skriva gubbskrälle. Visserligen, jag är ju en gubbe. Det är jag. Jag är ingen tonåring är jag inte. Och definitivt inte ett barn är jag inte. Och jag är inte ung vuxen heller. Det har jag passerat också. Jag är gammal. Jag kan nog vara pappa till de flesta här som kollar kanske. Eller jag vet inte. Hur gamla är ni som kollar på mig? Jag tror visserligen att jag har en lite äldre publik som är i min ålder. Och det är helt okej. Det är helt okej. Det där var en snygg port. Det där var en väldigt snygg port faktiskt. Vad kan vi vara? Det verkar ju vara en sol. Vi har en sol i nordväst. Ska vi vara här nere någonstans? Vi ska det. Någonstans där är vi. Nordväst. Nej, nordväst. Är det nordväst? Då kan vi lika gärna vara i Ghana kan vi vara. Eller så är vi i Sydafrika. Eller kan det här vara Sydafrika? Har vi någonting att gå på? Sydafrika, vad åker de där? De åker på höger, vänster. Här hade vi polis. Är det här en kåkstad? Vänta. Vad har vi för bil jag hade tänkt på? Inte för att det sa mig någonting. De sitter ju på den sidan i bilen så jag tror inte det är Sydafrika för då borde de ju sitta på andra sidan. Alltså där är polisen. Kan du stanna polisen? För då kan vi läsa på dig. Eller är det så att det här en efterföljande bil, men det hade de ju i Tunisien. Kan det vara så att det är i flera länder de har en efterföljande bil? Det kan vara så. Här har vi en skylt. Här har vi Govici. Är det en vägskylt eller är det... Eller vad är det? Är det en kyrka? Eller vad 17 är det? Vad har vi här då? Här har vi telefonnummer. First access closer. De säljer betalningsmaskiner gör de. Nu har vi fått asfalt i alla fall så det är ju trevligt. Då kanske vi kan... Här har vi mer skyltar. Nej, det hade vi inte. Vi hade folk som säljer grejer. Nej. De ser ut... Eller de kanske säljer cement. Det kanske de gör. Det ser ut som en busshållplats. Här har vi Betel. Är du kvar? Betel. Family Worship Center. Ja, det är jättebra det. Att familjer samlas och ber ihop. Men jag undrar... Där flundra. Var är vi någonstans? Den där polisbilen gillar inte oss. Det kan vi säga. Där. Herregud vad de heter. Don't dump refuge here. Ska vi inte dumpa emigranter här eller? Jag tycker det lät som det. Och den där polisbilen. Det är något land där polisen följer efter. Var är det någonstans? Här har vi. Vad står det på dig? Det... Alvici? Nej, det står inte. Enjoy life to the fullest. Choose Maltina, choose happiness. Och de har Guinness här. Det var ju trevligt. Vad kan det vara? Hon hade ju sån där höcklig på sig. Vad kan vi då vara någonstans? Ska vi vara i Ghana? Vi hittar ju inga... Det här börjar bli lite löjligt nu. Men jag klipper ju bort en del. Här. Nu har vi vägar. Jag gick förbi en skylt här. Där var den där Bettingskylten. God of Wonders Overcome Church International.
Kan det vara Kenya? Eller Nigeria? Nigeria? Det låter väl fantastiskt. Här har du på vänsterdagar och söndagar. Tidigt på morgonen har de. Man får gå upp tidigt om man är troende här. Där har vi Diamond Fields Hotel. De har restaurang och tvätt. En väldigt rolig kombination faktiskt. Låter helt det. Jag tror det. Nigeria tror jag på faktiskt. Jag tror på Nigeria, att vi är i Nigeria. Och det är ju väst. Att det ligger nord. Jag tror inte att vi är där. Att vi är i Lagos. Kan vi vara i Lagos? Jag tror inte vi är där. Vi var i Abuja. Vi tar gissa på Abuja. Vi var i Nigeria fast vi var i Jimeta. Det var ju svårt att gissa, men vi gissar rätt på landet i alla fall. Det är ju fantastiskt. Det ska vi inte klaga på. Nej. Det ska vi inte klaga på. Och vet du vad saker man inte mer kan klaga? Ja, och tryck på tummen upp. Dela och prenumerera. Då vet ni när jag lägger upp en ny video. Till exempel en GeoGuessr-video. Eller streamar. Eller något annat roligt som jag lägger upp. Då och då. Eller ja, GeoGuessr-video kommer alltid på fredagar. Det kan alltid vara säkert. Det är GeoGuessr på fredagar. Det är det. Over the counter medicinceller. Här säljer de medicin. Över kanten. Det stod ju inte. Säljer verkligen medicin här. Ja, det såg ju verkligen. Jag skulle inte vilja köpa medicin på det stället. Det tror jag inte. Vi är i Afrika. Vi är sydväst. Sydväst. Ska vi vara där eller ska vi vara där? Vet du, nej. Väderstrecken. Jag är inte bra på väderstreck. Jag är inte bättre på skyltar heller för den delen. Jaha, det sa mig inte mycket. Jag tror inte vi är i vilka sida. De åker på vänster sida. Kan vi vara... Nej, det gör de inte. De åker på höger sida gör vi. Samaya Yabaya Academy. Det är en skola. Det var en fin skola. Där säljer de någonting. Säljer de mat. Jag vet inte, eller om det var deras kök som var där. Här kommer vi ut från den här staden. Kan vi... Vänta. Klistermärke. Vad står det där? Vad står det där? Säger det oss någonting? Vänta. Är det tejp? Det är tejp. Det är tejp. Vilket land var det? Var det Ghana? Var det Ghana som var tejpen där? För jag kollar på någon video där. Var det Ghana? Var det Ghana? Var det Ghana? Var det Ghana? Nej. Var det Ghana de hade tejp? Då är det Ghana. Var det det? Va? Nu vart jag lite sådär. Jag måste komma ihåg saker jag gör. Men det gör inte jag. Jag har ju guldfäsk minne. Har jag. Guldfäsk med sånt minne har jag. Alltså lite halvdåligt minne. Det är kort men bra. Men det är väldigt dåligt. Det betyder det. Har man minne som en guldfisk då är det bara kort men bra. Mitt extra kort men dåligt men bra. Eller hur man nu ska uttrycka det. På något sätt ska man uttrycka det men jag vet inte. Eller vad? Ja, jag vet inte vad jag pratar om. Jag babblar på som vanligt. När jag spelar. Nej. Eller var hade de tejpen? Var det i Ghana? Var det i Ghana de hade tejp? Var det i Ghana? Jag vet inte. Ska vi gissa på Ghana? Ska vi göra det? Vad sa solen? Sydväst. Jag tror nästan att vi är det. Eller var det Elfenbenskusten eller var det Nigeria? Jag tror på Ghana. Vi sa Ghana. Det var Ghana. Jag kommer ihåg någonting, men det var vid kusten. Det var verkligen så. Det var vi. Men det var Ghana. Jag har lärt mig någonting genom att titta på andra YouTubers som spelar GeoGuessr. Helt fantastiskt. Vi har bara 11 560 poäng. Och det här är näst sista omgången. Men det är... Solen säger oss inte mycket. Det står nordistvästligen. Jag tror inte att vi är i norra Afrika. Det tror jag inte att vi är. För det är väldigt grönt här. Men vad kan vi vara? Kan vi vara i Sydafrika? Eller vad kan vi vara? Här är det en skylt och den såg vi inte. Nej, det var ingen skylt, men det är någonting gult där. Har de inga skyltar i Afrika? Inte i detta landet har de inga skyltar, verkar det som. Här har de en kiosk som är stängd. Man kanske har tagit sin semester. Här var ett fint hus. Så
Sydafrika kanske inte låter så himla dum idé faktiskt. Vi kan inte gå på det. Vi kan inte bara gå på den. Men att jag gissade Ghana där. Nu ska vi titta på Google-bilen. Här har vi vit skärm fram. Var är vi då? Var är vi då? Är det någon som har lärt mig det? Inte vad jag kommer ihåg. Här har vi Orang-Utang Guesthouse. Det var ju lite roligt. Orang-Utang Guesthouse. Car wash. Ja. Det är någon som har en car wash hemma hos sig, verkar det som. Att de tvättar folks bilar. Alla sätt att tjäna pengar på är bra. De är bra. Makahulu. Animal care. Okej, här tar de hand om djur. Det är ju snällt. Här har de husvagn, ser det ut som. Ja, det är en husvagn. Jag tror alla har sett en husvagn i Afrika. Relocal Kitchalil Fridge. Okej, är det en butik eller vad är det? Den ser ut att vara lite trasig också på rutan där. Men det var lite roligt med en husvagn. Har den registreringsskylt? Nej, det har den inte. Den såg ut att komma från Sverige nämligen. Men detta är inte Sverige. Vad åker vi på väg? Vi åker på vänster sida. Det gör vi faktiskt. Va? Eller hur? Just åker vi på vänster sida. Nu åker vi på höger sida. Fast bilarna åker på vänster sida. Det gör de faktiskt. Då. Ja, det gör de. Det besitter Dokuma Mango. Mango? Nej, det är inte mango. Vi ska inte äta nu. Det tror jag inte att vi ska göra. Vi går ner hit gör vi. Vad har vi här? Här har vi en skylt som vi ska titta på. Den skylten ser här är det varuhus. Det är Regios Express. Vilket fancy. Det är Doregos Express. Nalende Century. Public Bar. De har en affär här. Eller en bar. De säljer i alla fall hamburgare. Kyckling med pommes. Jag tänker att det här är Sydafrika. Jag kan inte tänka mig. De har jazzbar. Jazz in the Garden. De har Jazz in the Garden här. Okej. De har Jazz in the Garden där. Där står du. Och väntar på bussen. Public phone. Car wash. Now open. Okej, där har de car wash igen. Det verkar vara populärt det här med biltvätt. Är det de som tvättar bilen då? Vad tvättar ni bilen med då? Det kan man undra. Men det här ser ju faktiskt ut. Här har vi en Rego Express till. Nej. Nale Supermarket. Här är en butik. Naledi heter staden. Och här har vi en till. Min POA Supermarket. Sand for sale. Här kan man köpa sand. Om man har en liten sandlåda man skulle vilja leka med. Vi åker på vänster sida. Där har vi vitt skylten. Är det Sydafrika? Nej, jag vet inte. Vi går ner här. Och annars får vi ta och gissa snart alltså. För jag har ingen aning. Alltså det ser ut som Sydafrika. Men det kan vara något annat land också. De åker på vänster sida. Men det är inte så många länder de åker på vänster sida. Jag tror det är Sydafrika. Men det är inte. Det är inte. Vi har ju Northeast där. Är det någonstans här? Pretoria? Eller någonstans här. Det var ju lite grönare i det här området här kanske. Visa där. Visa där. Det var inte det. Det var Lesotho. Det var Lesotho. Och där inne såg inte ut så där runt där. Det tycker jag inte att det gjorde. Men i alla fall. Vi fick 3375 poäng. Så var inte så långt ifrån i alla fall. Inte så långt ifrån. Det går rätt så bra. Då är det sista omgången. Och nu ser vi ut att vara... Jag vet inte. Vi kör på vänster sida igen tror jag. Jag tror vi kör på vänster sida igen. Vad stod det på den skylten där? Traffic service. Nu är vi verkligen på engelska och kör på vänster sida. Men det visste jag inte att. Då ska vi komma ihåg det. På Lesotho, då kör de även där på vänster sida. Här har vi workshop. Och här har vi bilar. Du kör på den sidan. Det ser inte ut som att det sitter någon där och kör överhuvudtaget. Ser ni? Det är förarlösa bilar. Det är perfekt. Här har de Rim and Mag Repairs. Det är ju perfekt. Rim and Mag Repairs. Vad står det här? Konkin General Weatherings. Gonubu Welding Steel. Kan du köpa stål? Som om vi skulle behöva lite stål.
Vad har vi här då? Nu gick vi bort därifrån. Jag vill ju läsa vad det är skylten. Contact Emergency Service 10-4. Friendly Service in Town. Gearbox Repairs. Enters Petrol och Diesel. Ja, de har den vänligaste servicen i stan. Det kanske man skulle anlita faktiskt. Det kanske man skulle göra. Total Energy Seaview. Seaview. Är det Seaview på den här bensinstationen? Det hade ju varit någonting om det var det. Det hade ju inte varit så dumt faktiskt. Vad har vi här? Det står någonting. Petrel Heights. Petrel Heights. Men det här måste ju vara Sydafrika. Det här måste ju vara Sydafrika. Northeast. Det här måste ju vara Sydafrika. Vad kan det annars vara någonstans? Settlers. Va? Det här måste ju vara Sydafrika. Var kan det vara? Var kan det vara? Vad har vi här? Här Bismillah. Liquor City. Ram. Det är ju väldigt mycket här. Get the limited fiber to your home. Zambia. Var stod det? Kan det vara det? Check your covers at Burmateko eller Zimbabwe? Nej, Zambia. Kan det vara Zambia? Eller Zaire? Nej, det kan det inte vara. Är inte det ett land? Är inte Zaire ett land i Afrika? Ni hör hur bra jag är på Afrika. Zaire. Kongo. Zaire. Ja, jag får med att Zaire är ett land. Men det kanske inte är. Det kanske är en stad. Ni hör hur bra jag är på detta. Zambia. Kan det vara Zambia? Det kan det vara. Men åker de på vänster sida? Det är Lesotho. Eller Lesotho? Nej. Vänta. Vad stod det? Nej. South Africa är det väl inte. Gas och braj. Ja, gas och braj. Där kan man köpa gas och braj. Det är ju inte bra för hälsan med lite braj och gas. Och i kombinationen där tror jag inte blir alldeles bra. Här har vi telefonnummer som inte säger mig. Hear life in full volume. Smart hearing. Det är reklam för hörapparater. Det tror jag inte har sett på sån stor skylt. Men det är tydligen många som hör dåligt här. Det är många som hör dåligt. Här har de Kentucky Fried Chicken. Det gillar jag. Här kan vi hyra. Kentucky Fried Chicken? Det hade varit någonting. Here I am. Ja, var är vi någonstans? Står det på talan? Vad här är du? Brandseer. Vart är ju other tourists? Ja, jag vill veta vart jag är någonstans. Men det kunde inte du hjälpa mig med. Men kan vi vara... Det är Max Border. Kan vi vara... i Zambia? Här var det bussar. De kan stå någonting. Gravity. Gabuto Trans. Saikan Park. Ja, det sa man inte heller mycket. Hade vi en järnvägsstation där? Nej, jag tror inte det. Inga vägskylt där. Ingen som vet var de ska någonstans här. Här åker vi bara på känn. Här var det tydligen en skylt. Gone Optimist. Gonna be Optimist. Är det någon som ser dåligt? Eller vad är en optimist för någonting? Pick and Pay. Kings Mall. Ja, det ser ju trevligt ut. Det ser ut ett trevligt ställe. Det här skulle jag vilja åka till faktiskt. Men var är det? Men kan det verkligen vara Sydafrika? Forehand Drive på engelska. Med CA. Nej, jag tror vi tar Lusaka. Vi gör det. Vi tar och gissar det. Vi kan inte hålla på här längre nu. Vi gör det. Vi tar det och gissar här. Vi tar gissar på Lusaka. Det var Sydafrika. Varför gick jag inte på det? 800 poäng fick vi bara. Ja, det var inget bra slut. Men 16 095 fick vi. Det var ett nytt personligt rekord på den här kartan eftersom jag inte har spelat den förut. Så, gott folk, kom ihåg. Om du tror att du kan slå mig i världsdelen Afrika i GeoGuessr, klicka på länken i beskrivningen
då kan du spela den här kartan oavsett om du har GeoGuessr eller inte. Och när du har gjort det, skriv en kommentar på den här videon hur mycket poäng du fick, så får vi se om ni kan slå mig. Till nästa gång, ha det bra!